Thank you.
Thank you.
some salt or something to them and stuff. Sweden's order the penalty shot, it was taken by the couple of 11 partner and stuff. Thank you.
Vi påminner dig som vill fylla på energireserven i pausen att den kiosken som finns här inne i arenan under en massa minst kan använda gärna den och bli stora köer ute i receptionen på kiosken. Använd den kiosken som finns här inne i arenan. Spelat till förtroendeläktaren under ett års tid och det är det som har varit
upplever på alla som är trygga och våra andra tycker det är kul någonstans. Alla är där för att vara bra på det de är bra på. Och det är något som är bra också. Så det är egentligen bara att sätta och annars se till folk att det är sitt sätt att alla kan förändra att det blir just där. Mina tankar inför den Sverige här är att komma igång. Jag har fortfarande nästan två år och det känns
Thank you.
Sen gässen dubbel. Thank you.
Thank you.
Thank you.
11 takes the lead, followed by number 13, and assists at a time of 4:54. SWE, number 15, assistant number 20, time 8.
Fina återtagningen en gång, denna gång till SWE 4 målskytt nummer 6, Sami Ujmanegusha. Den assisteras av nummer 5, Mary Hemmi. Poängen 10 målet, 11 mål. Finlandet sägs linjen, det smärker till under 10 år. Låt den här sist, så har vi fallet samt den här målen.
16 och 44 i den tredje perioden. Jag har mycket tid att den är många i för den här. Nu där har till 4-4 och skjut. Nu är det 16. Don't get the same thing as every
This means we can go play in 10 minutes in Southampton. If we can't decide the winner during Southampton, we will head into penalties.
Best defender from Czech Republic, number 11, Vanessa Rekas!
Best center from Sweden, number 13, Lily Ögren. Best forward from Finland, number 19, Suvi. And best forward from Sweden, number 11, Maja Wieström. It is now time to hand out the EVM silver medals, and here to help us is Mika Moller, Secretary General of the Swedish Football Federation, and Thomas Eriksson, IFF President. So please step forward, the team of Sweden winning the silver medals in this World Football Championships. First of all, the captain, Maja Wieström, please. And now it's time for Mr. Thomas Eriksson, IFF President, to hand over the silver trophy. So, Captain of Sweden, Maja Wieström, please step forward to receive the medal trophy, the silver trophy from Thomas Eriksson. And we can pass to Team Sweden and finish second in the WU19 World Football Championships 2020. It is now time for the gold medals to be given out, and they will be given out by Berit Berglund, President of the Swedish Football Federation, and John Lindgren, IFF Secretary General. So please step forward, the team of Finland, led by the captain Eli Kymmenova.
surprise for the national anthem of Finland stopping in just a couple of seconds. For the national anthem of Finland. Thank you to the local organizers, and that's all.